Hej! Jag ska få Linux. Du. Så här ser det ut. Nu har jag en massa fönster öppna. Och vill ni se någonting coolt? Kolla här. Wow! Kan man öppna den här, så. Och sen skickar jag över den så. Lägger den på det här skrivbordet. Så har jag, där har jag ett skrivbord, där har jag ett skrivbord, där har jag ett skrivbord och där har jag ett skrivbord. Och så snurrar man runt det så. Kan man ta det här? Oj. Är det någon som har skrivit till mig här? Jag älskar Linux. Och kolla här, när man öppnar ett fönster eller skickar ner ett. Nåväl. Så. Nu har det sett lite. Så här ser startmenyn ut. Ja, det var allt. Hej då.